Skogens mörka hörn av Nicolas Mål. Har du tröttnat på det jäktiga stadslivet? Längtar du efter öppna vindar och djupa skogar? Då har vi den perfekta lösningen för dig. Vi på Gräv och Häv blandar stad och skog i ett och bildar därför det... Det ultimata samhället. Lär dig repliker, önskarna. Ja, men gör det själv då om du kan så bra. Du kan ju fan inte skriva repliker. Kör du? Ja, jag kör. Ska jag köra? Ja, men vad i... Vi på Gräv och Häv har den perfekta blandningen för just dig. Vi blandar stad och skog och skapar på så sätt det ultimata samhället för dig. Nu ska jag köra igen. Vi på Gräv och Häv. Vad är det här? Det är allt som jag förbevisat i min 4-åriga utredning av skogen. Och det visar fortfarande ingen ansvarig. Är du fortfarande på det där? Jag sa att det var klart förra året. Ja, men vi kom ju aldrig fram till någonting. Ingen ansvarig, ingen gripen. Det fanns bara offer. Hur fick du ens tag i det här? Det var någon anonym källa som droppade av min dörr. Hur kan du ens tro på det? Det är värt att gå på, för det är den enda chansen vi har. Det är den enda liksom bevismaterial vi har. Det är värt det. Vad ska du göra då? Jag åker ut nu i eftermiddag. Jag behöver kolla på mordplatsen för mig själv. Jaha. Då får du ta med din nya partner. Vänta, va? Andreas Börn, Matt, August Hård. Tja! Vi ska bara ha en trevlig liten konversation här borta. Kan inte vara allvar. Ska jag ha honom som partner? Ja. Vem som helst förutom honom. Ledsen, men vi har en viss manfall just nu. Du kan inte göra så här mot dig. Jo, det kan jag. Jag är friskig. Jo, men... Hallå? Ja, men det kommer säkert bli jättebra. Han är väldigt, väldigt bra att kolla på. Det där är ingen stabil människa. Men för helvete! August! Skynda dig på! Andreas, fråga en sak. Det beror på vad du tänker fråga om just. Nej, man undrar bara... Hur länge har du jobbat som polis? I 10 år. 10 år. 10 år alltså? Mm. Ja. Hur gammal är du då? Jag är 23. Så du var 23 när du
när du började alltså? Det stämmer. Alltså anledningen till att jag undrar är för att faktiskt själv är 19. Du är 19 år? Ja. Hur länge har du varit polis? Nej, alltså jag jobbar inte än ju. Alltså just nu så praoar jag bara. Hur länge har du varit, liksom hur många gånger har du varit ute på fältet? Va? Fältet? Hur många gånger har du suttit i en polisbil? I framsätet då, eller? Så gör vi. Ja, säger hon lite ledtråd. Du ska stanna kvar i bilen. Låter det bra? Men alltså, jag kan också hjälpa med något. Fast. Stanna i bilen. Jag gjorde det tills musiken tog slut. Hur kan musiken, du lyssnar på radio, hur kan musiken ta slut? Hur ska jag veta? Jag bara satt där och lyssnade på radio, diggade med lite och sen så bara slutade musiken och alla paneler, de slutade också fungera. Batteriet kan inte vara dött. Nej, men har du dött då? Jag vet att jag bytte det. Ja, men de bytte ju dött batteri en del. Alltså, hur kan det leva så här länge? Alltså, åh! Vill du det här? Skumt, August. Ska vi veta. Vilken klamp att lämna sin kamera ute. Tjena allihopa, idag ska vi gå igenom den här läskiga skogen. Eftersom jag inte har råd att gå och hyra ett spökhus.
Vad gör du här? Jag filmar en video. Nej, hallå, nej, vad gör du? Ah! Vad i helvete? Vår! Vår! Detektiv Andreas Börn. Jag bor på Spannmålsgatan 8, 64152, Katrineholm. Jag vill bara meddela att jag vet vem mördarna som har härjat här i trakten de senaste 4 åren. Det är poliskommissarie Danne Skog. Oh!